Hemskt lite tycker jag, frågas. Tycker bara att kommer det från Bromar så är det rent och bra, säger jag. Inte brukar någon fråga efter vilket sånt, inte om det är inhemskt eller varifrån. Men vi säljer nog bara inhemskt och äger fisk, visar vi. No totta kai se pystyy hiukan vaikuttamaan siihen, mutta hyvin vähän tietysti, että... Jo, alltså om det är en sån där skräpfisk så har det ju varit tal om till fiskhopp. För att de säger ju att det ska bli bättre då när de tar bort den där skräpfisken. Nej, nu inte vet jag något mer. Vi har ju haft för mycket sel där, men det kan... Och för mycket skarv, men man behöver inte förr och inte behöver vi nu dem heller till någonting, men... Inte kan jag göra någonting åt sånt. Ja, vi fick någon miljöpris dit i Kimitoven för att vi tog ju bort dioxin och allt vad de heter, de där miljö som nu finns i, för att vi fiskar bort att det blir mera renare vatten. Kanske är därför som vattnen har blivit renare. Det kan man veta ju inte.